Det är riktigt jävla Björn Kristiansson är det som är snabbast iväg. Och då har vi... Ja, vad är det här? Ja, det är men jag ska nog ändra sig. Andra platsen då. Fredrik Lindström. Och så har vi Henrik Lindström. Och det är Peter Blund. Ska vi se här vad som händer fel och efter. Och det är bland nummer 60 stycken förbi på insidan som sköter en kanon. Fredrik Lindström som han letar över. Han är uppe i ledningen som jag har också. Erik Lindström som alldeles så kommer Henrik Lindström. Nu ser man inte på det. Det är lura till Erik Lindström som är lite över vad som händer. Blom på fjärde plats, Mats Järvinen på en femte plats. Ska vi se här? Nej, Henke Lindberg, han är snäll, han avvaktar. Inga dumma flaggor, det vill man inte ha. Ja, Fredrik Lindström från Trollhättan. Ska han börja bakendagen också? Det är jävla vad han åker. Ja, Fredrik Lindström på den andra. Henke Lindberg på en tredje. Ja, Lindström har lite lucka längre och ska stänga till hela tiden så han inte kommer förbi. Ja, det är tajt. Nej, ja, han svänger till med en gång. Inga luckor här inte. Det är inte man åker till skicka. Ja, det gör det. Det börjar damma där. Det går som ett fint väder i alla fall. Ja, det är inte dumt alls. Det är en kvinter som tar detta bort på Henrik Lindberg på tredje. Och så har vi Kronstockning. Han sitter av där, ja. Det verkar inte rätt. Peter Blom lägger av. Ja, då får han kasta in handduken för den här finalen. Då fanns Järvinen och förbi. Då har vi gulflagg här någonstans också. Kan det vara i alla fall gulflagg uppe? Det måste göra en gulflagg. Ja, vi har inte fått se. De har ju gulflagg uppe här. Det ska vara en gulflagg där, ja. Just det. Fanns Järvinen kommer där. Och så till en målgånga. Vinnare. Ska vi se här. Nu blir det en glimmande till slutsidan. Vinnare. Vi startar med 60. Fredrik Lindström för stålet med börjande. Fredrik Lindström som han klarar det här. Fredrik Lindström blir tvåa. Nya Henrik Lindberg. Ja, just det. Det tar en väldigt lite fighter här. 4 kommer det bli...